Tjärnor heter jag och vilken underbar publik ni är. Det är den bästa publiken jag har haft. Jag ser att det är lite gamla kompisar här. Jag skulle bara vilja säga att, så att ni vet det, jag har gjort 6 år på kåken. Oj vad tyst det blev. Ja, ni vet vad det är. Jag har jobbat på kåken alltså, jag har inte suttit på kåken. Jag jobbar där. Och ni vet på kåken, det finns massa mördare, kvinnomisshandlare, det finns pillertrillare och alkoholister. Men det finns också fångar. Och någonting som slår mig just med fångar, det är att de är jävligt intelligenta inne på kåken. Ja, men där finns folk som kan göra en skarp slipad kniv utav en tandborste. De kan göra en tatueringsapparat av en batteridriven rakapparat. De kan göra 10 meters rep utav tandtråd. Ja, de är jävligt smarta. De pluggar universitetsexamen där inne. Och så kommer de ut. Och så är de en jävla idioter. De kan göra den perfekta stöten. Men de glömmer att ta på sig rånarluvan. Eller den här ficktjuven som liksom elegant smeker ner handen i fickan, tar din plånbok, men tappar vigselringen i fickan samtidigt. Eller kanske ändå är det den här killen som går in på banken och lämnar över en lapp så här: det här är ett rån, lämna in pengarna på mitt konto. Coolt gött. Det här med, nu ska vi se här. Ja, så här blir det. Det är många som säger att fångar har det alldeles för bra på våra fängelser. Jag säger inte att jag säger det, men det är många som säger det. Men faktum är att många av våra fångar har mycket bättre än våra gamla på ålderdomshemmet. Så är det faktiskt. Och jag tycker att det här skulle man dra nytta av. Slå ihop skiten. Ålderdomshem, fängelser. Jag menar, många av våra gamla sitter ju redan idag inlåsta. Utan möjlighet till besök eller permission eller frigivning. Eller förresten frigivning, det skulle vara rätt kul. Axel 97, ja nu har du varit här i 10 år, nu har du skött dig, nu får du flytta hem igen. Ja. Och likadant det här med, fan vad kul de skulle få, de här gamla. De skulle få lite social så här, lite stimulans och lära sig nya saker. Langa lite knark, tjuvhoppa bilar, lyfta skrot och träffa folk från andra kulturer. Jag tror det skulle vara bra. Och sen så tror jag också att det här ordet respekt, som är viktigt på kåken, det kommer få en helt ny innebörd. Tänk själv när Yxjanne börjar gittra med helmen 95 om en spelskuld. Tror ni det skulle hända? Ja, förmodligen skulle det hända, men efter ett tag så skulle Yxjanne tänka så här: vad fan, han kommer ju inte ihåg spelskulder som är efter första världskriget. Och sen det här med straff i Sverige, men i USA, där får man en 350 eller 370 års fängelse. I Sverige har vi 14 år, är inte det lite mesigt? Ja, jag tycker det, men nu finns det en lag som säger att vi, ja, det är max 14 år och sen. Men jag tycker vi ska kunna krydda det med lite andra saker. Till exempel extrem. Jag menar, beroende på vad man har för gjort för brott. Om det är någon till exempel som har dopingbrott, då ska man ha en sjujävla svettextrem ska man få sig. Som man aldrig mer kan träna. Eller en biltjuv, man skulle få extrem gäll. Eller den här då, våldtäktsmän och mördare, de skulle ha en sån här livslång, ihållande underlivsklåda. Det tycker jag är det lämpliga straff. Det var min tid. Tack för den här. Det var jättebra.